Om vi klarar salat, vi kommer klara andra saker. Om vi förlorar med salat, vi kommer förlora. Så när det gäller med salat, det kommer fråga om hur många, vilken liv vi har fått och hur många salat vi måste göra. Hur många gånger vi har missat. Om vi har gjort många extra nawafel salat, nafel, då kommer de ersätta. Så därför vi börjar så mycket som vi orkar. Sen vi ska göra dua till Allah subhanahu wa ta'ala att Allah subhanahu wa ta'ala ska acceptera vår salat. Sen vi behöver lära sig ilm också. Den är obligatorisk för alla troende. Från den dagen vi föds till den dagen vi dör. Mellan. Vi måste plugga varje dag om religion en sak. Hazrat Ali radiyallahu anhu säger att det ska inte bli samma läge från igår och idag. Man måste kunna någonting bättre idag. När vi går ut hemifrån för att söka ilm, Allah subhanahu wa ta'ala kommer att underlätta vägen till paradiset för honom. Prabhupada sallallahu alaihi wasallam sagt också i hadis sammanfattning. Om man går och lär sig ilm, den är bättre än man gör ibadah. Liksom Prophet sagt också andra hadis, och den som går till moskén för att lära sig Koran i en basis från Koranen. Han får belöning lika mycket en person som gör 100 rakat nafal salat. Eller om du går till moskén och har nya att jag ska lära mig en masail. Exempel, hur ska jag göra wudu? Så liksom, eller hur ska jag göra tayammum? Så man får belöning lika mycket som man gör 1000 rakat salat. Därför vi ska lära sig ilm. Att lära sig ilm är att veta Allah subhanahu wa ta'ala ut. Allah subhanahu wa ta'ala, vad Allah subhanahu wa ta'ala har lovat. Och vad Prophet sallallahu alaihi wasallam har varnat. Och hur ska vi göra amal enligt sunna av profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så sen vi ska lära oss 2 typer av ilm. En är fadail vi ska lära oss. Fadail, vi ska ha en ta'lim i moskén. Hadisläsning. Hadisläsning, liksom Riyad och Salihin eller Munqab hadis, någon böcker som skriver belöningar av goda gärningar. Så det här vi behöver lära oss. Om vi vet vilken belöning vi får, hur mycket belöning vi får att göra salat i moskén med jamaat, hur mycket vi förlorar om vi inte gör det här. Så vi får mer känsla att göra goda gärningar. Så därför, det här vi måste lära fadail. Andra sak är masail. Den är regeln. Hur ska man göra salat enligt hur profeten har gjort? Liksom, hur ska vi fasta? Så det här vi ska lära oss. Sen, zikr också är viktigt. Om man lär sig, om man vet någonting, man måste praktisera det man vet. Att komma ihåg Allah subhanahu wa ta'ala hela tiden. Så allting du gör, vad du gör, bara komma ihåg Allah subhanahu wa ta'ala. Den saken jag gör, Allah subhanahu wa ta'ala är nöjd med den eller inte. Man har det här tänkt. Sen, vi ska göra, det finns många muslim du'a också vi kan läsa. Och komma ihåg Allah subhanahu wa ta'ala. Som äta mål och som man kommer ihåg Allahumma laka hamdu wa laka shukru varje klung man åt tackar Allah subhanahu wa ta'ala. Sen vi ska göra folk dawa till folk också att komma ihåg Allah subhanahu wa ta'ala. Alla den som kommer in i paradiset, de kommer ihåg i det här livet vara en sak. Den är den tiden de har glömt att göra zikr. De kommer att tänka i dåtiden, i paradiset. Därför vi ska försöka göra zikr. Sen vi ska göra dua till Allah subhanahu wa ta'ala. Att få kontakt med Allah subhanahu wa ta'ala. Vi är helt totalt beroende med Allah subhanahu wa ta'ala. Vi kan inte göra någonting själv utan Allah subhanahu wa ta'ala hjälp. Att få hjälp, vi måste ha bra kontakt. Vi ska göra kontakt med Allah subhanahu wa ta'ala. Sen, ikram i muslimin, den är viktig. Att ge rättigheter till muslimer, deras rättigheter, vi måste ge. Så, och vi ska hjälpa muslim. Om man hjälper en muslim, man får 73 rahmat från Allah subhanahu wa ta'ala. För det här livet, en rahmat räcker.
Man ska få en rahmet i helgen. 72 rahmet man ska få efter döden. Så vi, när vi kommer in i paradiset också, vi kan inte komma in med någonting. Eller vi kommer in med endast Allah subhanahu wa ta'ala rahmet. Med Allah subhanahu wa ta'ala vi kommer in i paradiset. Så vi behöver rahmet av Allah subhanahu wa ta'ala. Så därför vi måste snälla folk. Den Allah subhanahu wa ta'ala skapelse också. Så vi ska hedra ulama, respektera äldre och älska yngre barn. Vi måste älska dem. Man ska ge present varandra genom det här. Vi ska öka kärleken varandra. Och vi ska sen vi ska göra khidmat. Mm. Vi ska servera till våra muslimbröder. Så vi ska göra dua till Allah subhanahu wa ta'ala också att få kärlek varandra med oss. Vi alla är bröder. Och jag lär gärna Muhammad Rasulullah. Sen ikhlas. Vi måste göra allting för Allahs skull. Bara goda, alla goda gärningar. Om man har gjort med ikhlas för Allahs skull, Allah subhanahu wa ta'ala kommer att acceptera. Annars Allah subhanahu wa ta'ala kommer att ari. Eller missnöjd med den person. Man kan göra share med någonting med personen. Man kan dela med någonting annat. Men när det gäller med tro. Man kan inte göra share med någon person. Liksom den menar. Jag gör en goda gärning för att visa en person också. Att jag är bra. Jag gör en goda gärning. Men det här. Du gör kärlek. Halva till honom. Halva till Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala accepterar inte det här saken. Hadis finns, Prophet sagt, på domedagen, tre personer kommer att hamna i helvetet. Första person är, han är muallim. Mm. Den andra är, han som ger sadaka mycket. Mm. Sen, mujahidin, tre personer. Muallim, han hade nio fel. Han hade... mål är att folk ska se honom shaykh, han vill höra, han är stolt över. Så därför Allah subhanahu wa ta'ala ska visa honom på vilken nivå han kan få i paradiset. Sen Allah subhanahu wa ta'ala säger, du har gjort dem här för att höra av folket, shaykh, du är bra, du vill ha stolt. Du har fått i dunya. Så nu, du får bara helvete. Englarna har honom till helvet med fel syfte. Sen andra, han som gör sadaka mycket. Han vill att folk tycker att han är rik och han är mycket bra person. Han ger mycket sadaka. Han vill höra från folket. Hade fel syfte. Så han ska få också se sin nivå i paradiset. Sen han kommer också kastat ner i helvetet. Eftersom Allah subhanahu wa ta'ala kan inte acceptera sådana saker. Den tredje mujahid, han vill höra också, du är modig, du är bra krigare. Så därför han kommer in också helvetet med det här fälsyftet. Därför det är mycket viktigt i alla, det finns muslimtjärn också, och Bukhari också. Första hadis är, innan man använder benyet. Man ska rätta mig, mål, vilken syfte jag gör. Har jag gjort fel, har jag gjort för Allahs skull eller någon annan? Man ska ändra. Sen man ska göra hemlig om man har gjort goda gärningar. Man ska inte säga till folk att jag har betalat honom 20 000 liksom. Man ska inte säga. Då är det bara släng bort alla de här goda gärningarna. Däremot man fick Allah som ska vara sur på honom också. Vi ska rätta vår nya. Vad vi gör. Vi måste göra en för Allahs skull. För att Allah subhanahu wa ta'ala ska vara nöjd över mig med det här sättet vi ska göra. Om någon gör en goda gärning, om någon ger vår sadaka liksom en dadla frö, lite grann. Han ska få belöning lika mycket som Uhud berg, Prophet sagt. Med rätt intention. Därför vi ska göra med ikhlas på allting. Sahaba tiden också. Vissa personer hade bara, de är... fattiga. De har bara känsla att de vill göra goda gärningar. De når den belöningen. Det är en jamaat som går mycket svårt väg. Berg,
gå ner och många svårigheter i resan. Profeten har sagt till dem, det finns personer i Medina som är kvar. De ska få beden lika mycket som ni får. De har förhållat. De sätter hemma. Vi har mycket svårt här i resan. Mycket tålamod och svårigheter vi har här. Profeten säger att de hade nio i hjärtat. Hjärtligt, de vill komma på grund av viss undantag. De händer att komma till oss. Så därför de fick belöning. Så vi ska ha bra i hjärtat. Allt. Så vi ska göra att få de här egenskaperna och lamen oss. Vi ska gå ut, krogfisa, vi vända och lära sig hur vi ska leva enligt sönderna på oss själva. Så den, med det här så är vi, vår lyckas och succé finns i din, din och islam. Vi måste leva enligt sönderna på oss själva. Så ni är välkomna att ta tid, som 3 dagar nästa vecka eller nästa månad när ni kan samla. Kom till oss, liksom vi besökte oss och påminnade om sådana saker. Vi är välkomna, välkomna också att komma till våra moské i Sandviken och göra dawah, liksom lära sig och göra dawah till folk, varandra. Är ni beredda? Man kan komma nästa vecka eller nästa månad. Alhamdulillah.